Hej allesammans. Jag ska titta ett spel. Det var någon som skickade till ett privat samtal eller vad det heter. Så jag ska gå in på det nu. Det är tydligen Movie Star Planet. I Star Planet. Eller ja det är kul. Jag har aldrig fattat vad det är. Movie Star Planet här. Ja. Det är ett spel. Typ. Den laddar här nu. Så ser ni det? Ja. För att den... Så jag bara säga att det är Sweden Gamer 431 här igen. Ja. Han ska testa spelet. Händer det något nu eller? Ja, det är bra. Jag har en gubbe nu. Man klickar på ny andra. Alltså. Fan. Jävla snusgubbar. Ansiktet två. Det var så. Men är det någon jävla fucking tjej? Det är jävla fult. Som fan. Jag fan vet inte vilket tror jag ska ta. Jag ska ta från det här. Jag ser. Men jag tar en tröja. Jävlar. Det är inte. Så var det var. Mixa här. Ta luft dem. Skål. Okej, nu kör jag om namn. Albert. Nej men alltså, okej. Albert då? Funkar inte. Funkar inte Albert? Albert 33 då? Funkar det då? Nu funkar det. Nu tycker jag. Ja, det vill jag. Jag vill komma in i spelet nu. Vad fan är det här för spel? Det är klart. Det var blodigt. Nej, jag vet inte. Men jag testar det här nu. Kom igen nu. Jävla fan. Ska det vara fan lite cool eller? Fan, jävla bugg. Nej men skit i det här. Vad det här är fel. Jag kan se det här, bara tråkighet. Så, det här är Movie Star Planet då. Tydligen. Jag vet fan inte vad det är. Men... det händer. Nej, vet du vad? Vad fan fick jag nu då? Pengar va? Oj. Och det här börjar jävla 40%. En stol!
Stod ju det. Jag tror det var. What the en hjälm. Nu fick jag en hjälm. Kul. Jaha. Morgon. Oj, vad gör du? Jo, jag spelar mig till YouTube. Till ljud. Spelar mig till YouTube. Det så. Kött. Den här. Fan. En present. Oj, det spänns det. Tack. Vad fick jag nu? Jaha, man kan gå till det. Eller jag tror det här. Jag ska mest spränga det. Så, nu har jag mer pengar. Där är den. Jävlar vad mycket presenter det var. Men jag går in i jävla fucking skola. Där. Beach. Stranden då. Vad ska man göra här? Man ska chatta här. Hej alla. Filmar in till YouTube. Tube. Jag håller med det. Hej alla, filmar inte YouTube, jag vet. Hela filmen till YouTube. Det bara, fan vilket jävla amatör. Nej, jag vill fan gå till ett jävla rum. Men fan, jag klickar ju. Så, nej. Kom nu. Kom upp för fan! Men det här var ett konstigt spel. Så, men vi ses i nästa avsnitt. Där. Gud fan. Filmar. Film. Oj. Filmar in till YouTube. Är det trött huvud eller? Jag filmar fan in i jävla YouTube. Hon är fan en jävla emo. Ja, men vi ses i nästa avsnitt, så hej då.